den goda köpingen Åtvidaberg har gjort sig känd på många sätt. Till exempel för den utomordentliga golfbanan där chefen för ortens storindustri helst kopplar av. Ja, fritid, det är väl någonting som jag tycker kan sägas vara när man rår sig själv, fullständigt rår sig själv. Inte har något måste omkring sig. När man går på golfbanan och allt som trycker den är borta och man bara känner sig fri. På något sätt måste ju all fritidsverksamhet börja. I Åtvidaberg började på det här sättet. Tillfällen, vid danser och så vidare. Och så småningom skaffade sig en båt och hade här på Bifen så åkte de omkring och spelade vid festliga tillfällen. Och sen för ungefär en 15 år sedan så tyckte vi att vi skulle ta upp den här tradition och då så skaffade vi en livbåt ifrån Göteborg och den har vi nu sett i aktion. Nu är det inte bara de musikanter som vi ser spela i båten som är knutna till den här formen av fritidsverksamhet. Nej, vi har en musikförening som har ungefär 200 medlemmar och där inom denna musikförening har vi olika sektioner. Vi har dels blåsorkestern, så har vi en blandad orkester utav symfoniorkesterkaraktär fast en liten och sen har vi en kör. Och allt detta leds av en utav oss anställd musikdirektör som just dirigerar orkestern nu. På vilket sätt finansierar ni den här musikverksamheten? Det sker genom bidrag dels ifrån näringslivet och dels kommunala och statliga bidrag. En annan sida av fritidsverksamheten är den som är mer knuten till landbacken kanske. Är här på Adelsnäs så finns det 40 000 ton land skog, viltrik skog. Allmänheten, hur beter de sig i skogarna? Är det? De är mycket intresserade numera att filma djur. Och det finns många ornitologer. Det finns en ornitologisk förening här i Åtvidaberg och de har utflykter ganska ofta. Och det är bara bra. Men det finns de som skjuter med skarpa skott också. Ja då. Det gör det visst. Det finns en jaktvårdsförening, en lokal jaktvårdsförening här och de har två skjutbanor, en skitbana, det vill säga två skitbanor och sen har de en elskyttebana och sen har de en rådjursbana. Baroniet Adelsnäs är fast förknippat med Åtvidabergs historia. Och samhällets historia i sin tur knuten till den gamla koppargruvan som drevs ända fram till 1911. Ja, Bertil Göransson heter en skicklig modellbyggare som på fritid pysslat ihop den här miniatyrbilden av koppargruvan. Jag fick faktiskt leva på 1700-talet ett tag för att sätta mig in i det här. Just här på modellen föreställt brytning som är på gång. Och det finns ju en hel del stegar och pumpanordningar. Och pumparna var ju urborrade stockar
Den här saken illustrerar en man som borrar pumpstockar. Och det gick till så att de hade ett långt borr som gick rakt igenom den stock som skulle borras ur. Och det drevs för hand. Och allt sammans det där drevs ju av längst bort i trakten ett vattenhjul. Och sambands då med en så kallad stånggång. Och det var stänger som drogs fram och tillbaka av vattenhjulet. Uppfordringsverket skedde dels av den där stånggången och dels av kräkerna som drog uppfordringsverket. Alltså det var väl troligen oxar. Därför att de hade mest av sådana djur. Hästar var ju inte så vanliga. Den var en svår gruva det här. Den läckte oerhört i botten. Så att vid ett par timmars stopp i driften på stånggången så steg vattnet flera fot i gruvan. Åtvidaberg är idag framförallt villasamhälle. Och egna hemsbyggarna tar också uppmuntras både av kommunen och av industrierna. Så att ovanligt mycket av fritiden här den slukas av gräsmattor och rosenrabatter. Det är säkert också drömmen om ett eget hus som lockar många att stanna kvar i samhället och stanna kvar i industrin. Och det är naturligtvis inte bara för de 8000 medborgarnas vackra ögonskull som industri och kommun gör stora ansträngningar på fritidssektorn. Med många storstäder i farligt lockande närhet är det snarare ett livsvillkor. Därför är Åtvidaberg, Köpinge, där man kan spela golf, dessutom hålla igång med friidrott, idrott av olika slag. Idrottsföreningen har sammanlagt 1800 medlemmar. Dessutom kan man spela musik, schack och brits, skåda fågel, vara med i fotoklubb, husmodersförening, lottarörelse, bruksgäller, studieförbund och mycket annat. Men räcker det? Vad gör ni på fritiden? Det är inte mycket att göra. Vi har bowling här mot hösten. Sen bio. Ja, det är inget särskilt just. Går ut och går ibland. Men... finns inte så mycket att göra här eller? Nej, det gör det inte. Vill ni önska er någonting? Nej, det vet jag inte just. Är det något särskilt som ni saknar här? Jag vet inte. Det är mycket som saknas. Ja, det är sällan när jag går ut. Saknar ni storstan? Nej, jag tror inte det. Ni stannar här? Ja, då tror jag. Vill ni hellre till storstan? Ja. Nej, det är jag inte. Vad gör ni efter arbetet? Ingenting. Lennart Poignon intervjuar kommunalfullmäktiges ordförande Gunnar Ek. I Åtvidaberg har man under de senaste 4 åren satsat cirka 9 miljoner kronor på fritidsverksamhet i någon form. Av de 9 miljoner kronorna har industrierna skjutit till drygt 1 miljon kronor, medan kommunen har fått stå för resten, det vill säga cirka 8 miljoner kronor. Det gör utslaget per invånare i Köpingen ungefär 1000 kronor. Det kan tyckas vara ganska mycket pengar, utslaget per capita. Och vad säger ni från kommunalt håll? Är det en vettig satsning att satsa så mycket pengar? Jo, jag tycker att det var en vettig satsning att satsa detta. Var ni helt eniga när ni beslutade om att satsa så mycket pengar? Vi var helt eniga och partierna deklarerade dessutom att de var villiga att ta den kostnad som det skulle ge. Innebar det en höjning av kommunalskatten? Man kanske inte ska säga att det innebar en höjning av kommunalskatten, men man förklarar sig villig att ta en kostnad på cirka 1 krona per skattekrona. Hur är det nu när man satsar så mycket pengar från en kommuns sida? Gör man det för att man är mån om den enskilde medlemmen i kommunen, eller är det något av ett kommunalpolitiskt utspel? Det är både och. Man satsar för att öka trivsel. Och man satsar naturligtvis också för att ge näringslivet möjligheter att locka hit folk. Har ni fått några konkreta bevis för att den här satsningen har givit resultat? Ja, enligt uppgift från chefen på det stora företaget så har de nu inga svårigheter att få hit vem de vill. Innebär det att ni är beredda att satsa ännu mer om det skulle behövas? Vi tänker att satsa ännu mera på det som behövs. Det är väl närmast fotbollsplaner, idrottsplaner som vi behöver bygga ut. En ishockeyring kanske. Nu finns det ju andra institutioner som också är måna om kommunalt bidrag. Jag tänker till exempel på vissa kulturella instanser. Hur blir det med dem? Kommer de i knipa i ett sånt här läge då kommunen trots allt satsar ganska mycket pengar som ni har gjort för? De kommer inte i knipa därför att vi anser att de hör så nära ihop.
Enbart aktiebolaget Åtvidabergsindustrier har 1800 anställda och det betyder att hela 60% av samhällets invånare är direkt beroende av den industrin som Gunnar Eriksson leder. Ja, det är väl ingen hemlighet att direktör Gunnar Eriksson känner särskilt varmt, vet du så, för just fotbollen. Ja, men det är en väldigt passiv sysselsättning för de flesta de får sitta och titta på. Ja, men den är nog så spännande vill jag tala om. Och jag höll på att säga att det är inte bara aktiv avkoppling folk ska ha, de ska ha skådespel också. Och så vill jag säga att där kommer man verkligen fram till någonting att till exempel en fotbollsmatch som Åtvidaberg spelar med någon. Hela samhället håller ju på sitt lag. Det finns ju inte några gränser mellan människor då. Det är en laganda som går vertikalt genom allting. Och kan vi få en sån laganda att flyttas in innanför fabriksväggarna, då har ju sporten även som skådespel gjort sitt, va? En fråga alldeles vid sidan om, hur går det nu då när Jörgen Gustafsson är borta och Roger Magnusson försvinner? Ja, den som visste det. Hoppas kan man väl, va? Nu är det ju så att det är kommunen som står för alla anläggningar. Övar ni påtryckning om det är någon åtgärd som ni anser särskilt påkallad? Ja, vi brukar uttala våra önskemål och vi har ett utomordentligt bra samarbete. Och då så ger vi också, subventionerar vi också olika missioner som till exempel hotellet och idrottshallarna där nere. Om direktör Eriksson skulle gradera angelägenheten utav olika fritidsaktiviteter, blir det böcker, litteratur, bibliotek? Jag tror det blir sport. Jag tror det blir sport. Inte tävlingssport? Också tävlingssport. Men sport i allmänhet. Därför att jag tror att som motvikt mot allt stillasittande, all bilåkning. Den största motion man har är kanske att tvätta bilen. Och mot all degeneration, till exempel dåliga ryggar och all slapphet överhuvudtaget. Så tror jag att motionens roll den kommer att bli större och större. Förstår alla det? Det är jag inte säker på. Men det? Många gör det. Och det goda exemplet kanske är inte minst viktigt. Jag hoppas det ska hjälpa till något. Det är bara ett tål kvar på den här banan. Ja, det ska vi förstöra det. Tack. Tack. Så är det kanske dags att ge några slumpvis valda smakprov på fritidsverksamhet i Åtvidaberg. Kanske lite grann i förhoppning att de som makten har i andra kommuner ska få någonting att grunna på. Hur har det med ridning till exempel? Att få rida har blivit nästan alla barns dröm, inte sant? Möjligt, inte alla, men rätt många är på dagen. Betraktas det som en snobbig hobby? I allmänhet inte numera. Men vi har hört en och annan förälder som har sagt att det är nog lite tveksamt om det inte är snobberi med. Det gör att, men det har nog mer och mer demokratiserats. Om vi tar en ridning mer generellt, detta att ha med djur att göra, är inte det, man säger lite högt i detta, att det är fostrande för en människa, man lär sig ta hänsyn, och det gäller framförallt då? Det är möjligt, jag vill ju gärna tro det. Vad kostar det att vara med i ridklubb? Det kostar för närvarande för de yngsta 15 kronor i månaden. Och för de äldre, vi har en hel del äldre som rider, 25 kronor i månaden. Och när pengarna inte räcker så får ni gå till industrin eller till kommunen eller till någon annan då? Ja, vi har faktiskt under årens lopp fått hjälp både med in natura, med hö från baroniet Adelsväg. Och kommunen har hjälpt oss och Åtvidaberg Facit har också hjälpt med ett litet bidrag. Varje ungefär lika stora bidrag. Så att det går ungefär ihop. Det var civilingenjör Eskil Berglund som svarade för riddetaljen. Och här är alltså den topputrustade bowlinghallen som lockar många, inte minst damer, inte minst unga vackra damer. En lagom lunchmotion. Och ett spännande tävlingsmoment naturligtvis. Bowlinghall, gymnastiksal, rum för bordtennis, brottning, pistolskjutbana, jag vet inte allt. Finns inrett i den stora sporthallen som också bjuder på simhall. Där ett gäng damer just nu håller spänsten vid liv.
Simhallen och sporthallen är kommunens hittills största satsning på fritiden. Det där med motion, är det fru Johansson? Det är lika viktigt här i Åtvidaberg som i storstan, inte sant? Ja då, visst är det. Har ni hållit på länge med simning? Ja. I motion här. I tre terminer. Men i husmorsgymnastik håller på i 25 år. Och gymnastiken fortsätter också samtidigt med simningen? Ja. En kväll i veckan gymnastik och en kväll simning. Har ni en känsla av att det finns mer tillfällen för fritidsmotion för herrar här i Åtvidaberg? Skulle ni önska er någonting mer? Ja, nu tycker jag att det är ganska bra ställt sen simhallen kom till. Och det är klart att det är nog mera för herrar kanske än för damer. Men jag skulle tro att det lutar åt det bättre för damer också. Ja, för även om man är, som det heter, bara en husmor så kan man ju behöva koppla av någon gång också. Det är jätteskönt att koppla av på kvällarna. Man blir faktiskt mycket, mycket piggare och bättre för humöret. Men det finns förstås de som bor för sig själva i fritidsvärlden trots alla kommunala frestelser. Dit hör snickaren Sten Pettersson. Nu kommer jag säga att nu en som arbetar med trä på dagen också tar det med hem och sitter hemma på kvällarna och täljer i trä. Ja, det är ju fiolen, det är ju också ett fascinerande instrument. Och det är en helt annan sak att arbeta med det än att jobba med möbler på dagarna. Man kanske kan bli förälskad i trä också. Ja, just det. Hur lång tid tar det att bygga en sån här? 200 timmar ungefär alltså. Det kan ju variera. Men kan det inte här till slut bli ett tvång att man vill göra bättre och bättre instrument och fler? Nej då, så får man, känner inte jag det. Utan visserligen vill man göra bättre. Men det känner man inte som något tvång inte. Du är alltså träarbetare på dagarna. Och så sitter du här i din lilla mörka källare. Familjen håller till där uppe. Ja, just det. Är det bra det? Ja då, det är väldigt nyttigt att ha någonting hobby att tänka på alltså. Dagarna går bättre. Man använder hjärnan kanske och tänker ut saker och ting på dagarna. Men blir du då inte disträ i arbetet, tankspridd? Nej då, inte alls. Men om du nu har en full sysselsättning med det här hobbyn, då är du likgiltig för alla de fina anordningar som kommunen har ställt i ordning? Nej då, det är... Det kan man inte säga, utan det är min fru som håller till där nere och simhallen bland annat och gymnastiklokalerna. Men jag har en sysselsättning här, ja. Får jag fråga, hur känns det när fiolen är färdig? Alltså det är ju så många som har försökt med fiolbyggeri alltså, men så få som har lyckats fullständigt. Stradivarius och några till. Ja, han och jag. Man får då ha någon som förebild. Mera musik. I den gamla men nyligen restaurerade kyrkan hittar vi diskofilklubben samlad till andäkt. Begrundarna gamla och nya mästare på LP-plattor. Vandring är den som håller i trådarna. Vi vill gärna om möjligt ha hemmiljön kvar. Och där vi har våra konserter normalt är ett litet rum på Bruksmässan. Det är väl närmast orsaken. Ikväll har ni konsert här i gamla kyrkan. Betyder det att ni spelar en annan slags musik? Ja, det gör det. Det är så att jag tycker det är vissa svårigheter att spela av just typisk kyrkomusik som detta.
Och det vi har spelat de två gångerna tidigare, till exempel Messia och Bachs Håmålmässa, de gör sig bättre i kyrkan här, där man kan få akustiken, man kan få känslan alltså, på något sätt. Det kan man inte i ett litet rum. Och så kan man odla sin själ också med amatörteater, till exempel i en lunnig villa trädgård. Varför måste det vara så mycket bråk i världen? Tänk om alla fattiga fick det bra. Blev det inte fred då? Blev inte alla riktigt lyckliga då? Gör oss iväg från detta dystra sällskap och gör en skön promenad. Kom, Rosie. Jag ska visa dig en förtjusande liten vik. Jag följer med. Nej, hej. Lillebrorsan är här. Jag såg er i gott län en gång när jag fick följa med i fabriken. Han såg inte alls ut som någon ond människa. Han såg ut som ärkeängel Mikael som jag sett på en tavla. Just en skön ängel. Han har ju filat hälften av arbetarna. Och nu får det lida för hans skull. Nej, han är värd galgen. Det var ett välsignat tjat. Jag tycker minsann inte heller om avrättningar. Men de tycks ju vara nödvändiga. Men om det inte är nödvändigt att den där Gregor Flem hängs, så är det bäst att pappa ordnar så inte han blir det då. Jag slipper höra talas mer om det här. Teaterrepetition i det gröna, ja. Och pjäsen heter minsann Affär i det gröna. Fru Kristina Edlund har startat en, ska säga, studiegrupp i teater här i samhället. Ja. Det är ett gammalt intresse, teatern. Ja, mycket gammalt intresse. En sån gammal, gammal kärlek. Teaterintresset är inte så stort här i Åtvidaberg. Jag tror inte det. Så det är inte därför de kommer att se oss. Utan det är nog för att, ja. Jag tycker det är roligt att se de bekanta ansiktena. Sammansättningen, ja, hur många är ni? Vi är 10-tal i regel. Alla yrkesgrupper? Ja, alla yrkesgrupper och alla åldrar är representerade. Det strävar jag efter att få, för jag tycker att det är alldeles för mycket skranker och barriärer människor emellan, så de ska bort. Så samlas... Det gör jag vad jag kan i min lilla grupp. Så samlas ni till repetitioner och så kommer det närmare föreställningen, då ska det dekor och dräkter. Ja. Gör ni det då? Ja, vi syr och snickrar och målar och gör allting själva. Nu var jag väldigt duktiga. Både snickar och målar i ensemblen. Och syrkläderna, det gör vi flickor. Har ni hjälp till den här verksamheten av kommunen? Vi har sett en massa flotta anläggningar överallt. Har ni lokaler? Har ni anslag? Nej. Nu är det ju TBV som har stått bakom min verksamhet här flera år. Och Medborgarskolan från mig i år. Och då har vi ju de statliga bidragen. Men ifrån kommun har vi ingenting. Tycker ni det är bra, rent av kanske? Ja, rätt så skönt att kunna klara sig själv, tycker jag. Det är klart ibland, tycker jag. Det var väldigt skönt att få ett kommunalt bidrag när vi står där och inte har några pengar till. Och vi vill ha några fina kulisser och så där, lite mer större uppsättning. Men i regel så är det väldigt skönt att kunna klara sig själv. Men om nu kommunalfullmäktiges ordförande hör det här så kanske han ger dem. Ja, det är klart. Då säger jag tack. Jag tar emot det. Det är klart att vi gör det. Anna-Lena Leander Eriksson, du är rätt ny i den här gruppen. Ja, och jag kom med bara för en vecka sedan ungefär. Det här är första pjäsen? Ja, det. Jag har hört att du har andra hobbies också. Oh ja, jag tycker hemskt mycket om jazzballett. Det är underbart helt enkelt. Du kommer från en storstad och hamnar i en betydligt mindre ort. Ja. Saknar du fritidsintressen här? Nej, det tycker jag inte man kan klaga på. Det finns mycket att göra. Det ordnas danser och ja, allt möjligt, film och så vidare. Det klarar sig allt. Du är också aktiv i elevrådet här i... Jaha, det är sekreterare. Det är kul och det finns mycket att göra där också. Kommer du att stanna kvar här, tror du? Vad ska du utbilda dig till först och främst? Ja, jag skulle tycka det var hemskt kul att bli någonting, en guide. Gärna utomlands och sådär, det skulle vara jättekul. Det betyder att du kommer att försvinna från Åtvidaberg? Ja, det kommer du göra. När de i samhället som måste stanna och som har en obegränsad men påtvingad frihet. Inga fritidsbekymmer? Nej. Då reser vi till Norrköping till våra flickor. Är det skojigt det här med gymnastiken? Jaha, det har du visst. Är det inte lätt att ta i så mycket? Det är ingen risk. Börjar man motionera sig där på gamla dagar? Berätta lite. Ja, det har vi gjort. Förut har det aldrig varit tid, men nu när man är pensionär försöker man hålla sig i form. Jag har lite motion hemma förut, idag. Jag tar lite varje dag.
lite morgongymnastik. Ja, just det. Fast det kanske kan bli på kvällen ibland. Vintertid har vi 10 stycken egna föreläsningar förutom alla kurser och hobbygrupper. Vad gör ni på hobbygrupperna? Berätta lite. Ja, vi gör lite vad som helst. Det är inte det förnämsta att det framställs några varor eller några märkvärdigheter, utan huvudsaken är att man kommer tillsammans och känner gemenskapen och vi träffas och får talas vid och naturligtvis det allra viktigaste, en tår kaffe. Så man behöver inte bli sysslolös när man blir pensionär? Jag har aldrig haft så mycket till göra som sen har varit pensionär. Jag behöver ta in folk ibland. Om det är så att man börjar med pensionsgymnastik sådär på gamla dagar, är det inte lätt gjort att man tar in för mycket då? Inte för min del åtminstone, tycker jag. Det går så bra så det är inget. Än är inte fröken eller frön som plågats allt för mycket, tycker jag. Vad är roligast? Är det med bollarna eller vad är det? Ja, det är jobbigaste faktiskt. Äldst i gården, hur gammal? Ja, jag ska fylla 79 år i februari månad. Vad håller på här? Hur länge? Berätta lite. Ja, vi gick in för ledet år. Och där har jag mått rysligt gött då. Magen har blivit smadare. Och mycket, mycket annat. De allra flesta är väl nöjda, men det finns det som inte är riktigt nöjda. Hur ser ni på dem ur kommunal synvinkel? Ja, vi ser väl på det sättet att man kan inte göra så att alla blir nöjda. Jag tror ändå att vi har satsat ordentligt här, att vi har satsat mer än de flesta kommuner. Och det har också intygats ifrån gäster som vi har haft här, att här finns vad man rimligen kan begära av en kommun. Fråga om service på det här området. Har ni märkt, eller tycker ni er märka, att folk nu kanske blir lite bortskämda med att kommunen gör för mycket på detta? Är det så att de nästan glömmer bort den egna aktiviteten också? Det tror jag inte. Inte har vi märkt det. Och jag vet att det är många som sysslar med egen hobbyverksamhet. Och det finns ju också rika tillfällen att vandra i skog och mark och sådana friluftsaktiviteter som inte fordrar några anordningar. Jag har gått om vildmark runt samhället. Mm.